God dag! Jag tänkte vi skulle ta och få de här burkarna som vi har i vår burkskjutare att rotera. Nu eh, syns det ju inte supertydligt att burkarna roterar eftersom burkarna faktiskt bara är cylindrar och så det syns ju inte jättetydligt. Men eh, jag tänkte vi tar och eh, får burkarna att rotera. Som ni kanske anar så kommer vi att eh, bygga ut det här lite grann vad det lider. Men än så länge så vill jag att burkarna ska rotera. För att få en burk att rotera så tar vi väl och eh, väljer en av burkarna. Och för att få burken att rotera så behöver jag lägga på en komponent på det där. Jag kan kalla den för burkcontroller. Create and add på våran burkcontroller. Jag flyttar in det här skriptet i skriptskatalogen Och editerar skriptet. Nu ska vi få burkarna att helt sonika rotera. och Det där har vi säkerligen gjort någon gång förut. Jag vill definiera upp någon Public Float Rotate Speed så att jag kan välja hur fort den här ska rotera. Vi kan börja med en etta där till exempel. För att få saker och ting att rotera så tar vi i vår update-funktion och säger eh, transform.rotate. För nu är vi ju i vår burk så då kan vi säga åt burkens transform att rotera sig. Och eh, vad vill vi då veta för det där? Vi vill ha en vektor 3, för det är vektor 3 som vi använder för att göra den här rotationen. Hur vill vi då rotera den? Vi har x, y och z att välja på. I x-led ska den ju inte rotera. I y-led ska den faktiskt rotera. Och i z-led vill vi inte att den ska rotera. Och eh, vi vill ju att den ska rotera med hastigheten som bestäms av tiden och inte av datorn. Så vi gångrar det där med time.deltatime. Och vi tar dessutom och eh, multiplicerar det där med vår Rotate Speed så att vi själva kan via gränssnittet säga hur fort saker och ting ska snurra. Hoppa tillbaka till Unity. Väljer vår burk. Där har vi våran burk och vi kan trycka bort Maximize on play. Där har vi den och vi trycker på play. Och ser burken. Vi ser att burken roterar men det där ser ju inte rätt ut. Vi tar och hoppar tillbaka till Eh, kodeditorn och ser vad vi gjorde för något tokigt där. Burken roterar men helt tokigt. Vi tar upp vår Rotate Speed till 30. Vi ser om vi kan komma på vad det var för någonting som eh, roterade så märkligt. Spara scenen och eh, kör igen. Burken verkar rotera men något märkligt är det. Vi har en burkkontroller och burkkontrollen säger att vi ska rotera det hela. Vår kod säger att vi har en rotate speed på det hela. Känns som jag har glömt någonting. Ja, vi får klura på det där. Jag vill i alla fall att de här burkarna ska börja och rotera. Ja, nu kom jag på vad det var för någonting. Vi eh, är inte riktigt klar med det hela. Eh, jag vill ju att mina burkar ska rotera. Och eh, våran Rotate Speed ska ju... Vi vill rotera dem på något sätt. Så när vi startade igång mitt projekt då vill jag ha någon form av startrotation på den. Jag vill ha någon punkt där de här ska utgå ifrån. Jag vill slumpa ett tal och det här talet som jag slumpar ska då rotationen utgå ifrån. Så det jag behöver göra är att skapa ett slumptal mellan 0 och 360 grader. För det är så pass mycket jag ska rotera min burk. Slumptal är tämligen smidigt att göra i Unity. Jag gör en variabel som jag kallar för start rotation. Och start rotation. Eh, den får vi reda på eh, genom att slumpa fram ett tal mellan 0 och 365 helt enkelt. Och Det är ganska enkelt. Vi säger random.range. Range ger mig ett max och min värde som jag ska slumpa mellan. Och Jag vill ha ett slumptal mellan 0 och 360 grader helt enkelt. Och det där ger mig just det där. Sen så ser vi till och... Nu har vi slumpat fram ett tal så det jag vill göra härnäst är att helt enkelt rotera burken till så många grader som vi har kommit fram till. Jag säger transform.rotation och det jag vill rotera nu är det där ordet som är nästan omöjligt att uttala. Jag tycker det i alla fall. Quaternion. Quaternion har ju med rotationer att göra. Och det är ju som bekants Quaternion.oiler som hanterar det där med rotationer. Och rotationen ska ju vara noll i X-led. Vad vi nu slumpade fram för värde i Y-led. Och slutligen noll i Z-led. Och på det där sättet så får vi då vår transform att rotera sig. Vi hoppar tillbaka till Unity. Sparar och trycker play. Vi ser nu här att burken snurrar. Det är inte supertydligt med tanke på hur det ser ut men eh, det här kommer att bli lite tydligare sen. Där snurrade burken ner också. Vi kan skjuta på burken som fortsatt håller på att snurra. Och vi ser att burken snurrar genom att Titta på den helt sonika. Så det vi vill göra nu är ju att den här. Om vi tittar på någon annan burk så har vi ju inte någon eh, Rotator på den här burken. Det här är en burk som vi har gjort den här burkkontrollen på. Och För att det ska slå igenom. Det här är ju en, en, en prefab. Så vi trycker på Apply-knappen. Och sen så tittar vi på någon annan burk. Och ser att vi har en burkkontroller på alla burkarna nu. Det är en av de bra grejerna med just prefabs att Om vi gör en förändring på en av prefabbarna så trycker vi bara på Apply-knappen och så slår det igenom på allihopa. Så burkarna roterar och det gör de allihopa. Jag tänkte vi skulle bygga vidare lite grann på hur burkarna jobbar.